För mig i alla fall, den här veckan är väldigt speciell och jag tycker att det är skitviktigt att jag släpper en skiva. Det är så många saker som har fallit liksom på plats här med andra sjunger Olle-skivan, våran skiva då. Det är inte viktigt för mig att polera en mening. Jag tycker att, kan man säga, jag har... Nej, kan man inte säga. Nej. Just det, går inte att säga. Nej, det går inte att säga. Jag fick inte spela in min nylonsträngade trubadur-skitplatta liksom, i Cornelis-stil. Utan det blev den där 17-åringsskivan som jag alltid har velat göra. Alltså mognat i bemärkelsen att jag inte är så jävla flummig längre, kanske. För jag har ju ingen finess, eller hur? Jag har ingen finess, det kan man ju säga. Jag ger mig själv en komplimang. Är det okej? Okay? Kan jag säga det? Kan jag ge mig själv en komplimang? Jag behöver inte någonting. Jag är ju briljant. Alltså min hjärna fungerar hur bra som helst. Massor med saker som är viktiga i mitt liv kan jag återknyta till deras förlovning. Och jag hoppas, om jag skulle få den här skivan själv så skulle jag ge den 99 getingar av 3 liksom. Jag ska döpa mitt första barn till 7. Bästa tomt innebär... När planen kommer och är på väg att krocka. Du vet att nästan alla är det värsta Om det inte är Bonnier-familjen så måste vi åtminstone vara familjen Wallenberg. Eller...